Här har vi min glass. Ska jag säga receptet? Nej. Varför inte? Okej, okay, säg. Ja, det är glass. Jag kallar den för caramel peanut cookie dough. För att det är det är sirap. Så, sorry. Men spelar roll. Det är peanuts hackade och sen är det cookie dough. Och vad gör man av det som blir över av cookie dough? Man gör kakor som är, ja, jag vet inte, jag har inte smakat dem. Ja, god. Glassen är så god. Glassen är bara vanlig glass, jag vet inte. Sen, grädde. Nej, socker. Smakar inte som cookie dough och Ben & Jerry, men det är ändå gott. Mm. Nu ska jag... Mm. Den smälter fort. Men det gör ingenting. Det var inte nerifrån. Jaha, ja men det är okej. Okay. Jag vet inte vad jag ska filma hur jag åt tänkte. Nej men det är lugnt. Men lägg av! Stäng av bara. Hejdå. God glass.